Det är en stor glädje för oss att ikväll få ha som festtalare professor Kat Eriksson. Och det är med en speciell värme som vi ser fram emot att få lyssna till dig, eftersom vi konstaterar under kontakten vi hade när vi planerade den här festen att du har dina rötter här just i den här skolan genom din farfar som var folkskollärare här i tiden. Och det ger, tycker jag, också den här festen en speciell prägel av någonting av en hemkomst. Och det tema som du ska belysa, hälsan, det är, tror jag, en angelägenhet som är en av ett lands viktigaste angelägenheter, lika väl som en kommuns. Och därför tycker jag att det här temat, också efter våra hälsa för alla år i kommunen, är riktigt pricken på i. Och vi ska med glädje lyssna till dig. Varsågod. Ärade festpublik, ärade ordförande, varmt tack för välkomstorden. Det är en alldeles speciell glädje och ära för mig också att få vara här ikväll tillsammans med min mor som har möjlighet att vara och lyssna på mig. Och jag är säker på att min far som dog för ett år sedan med väldigt stor glädje också skulle ha varit med här ikväll i det hus där han har vuxit upp delvis som barn och där varje vrå, det är ju inte det här huset men här i anslutning till som jag med spänning sedan ska också ta och titta på lite längre fram under kvällen. Han skulle säkert med glädje och stolthet ha varit med här ikväll. Tema hälsa, helhet och helighet så vill jag med anledning av att det är en kulturkväll och vi är inför Finlands självständighetsdag så vill jag också anlägga ett vidare, ett kulturellt och delvis historiskt perspektiv på mitt tema. Ett lands och ett folks framgång och livskraft som helhet och dess kulturella medvetenhet avspeglar sig i människors hälsa. Efter krigsåren byggde det finska folket upp ett hälso- och sjukvårdssystem som i många avseenden fått fungera som en modell för andra länder. Genom trippellagarna på 1940-talet kunde vi bygga upp ett heltäckande rådgivningsnät för barn- och mödravården, vilket ledde till att spädbarnsdödligheten blev en av de lägsta i världen. Vår sjukvård stod inför stora utmaningar då det skulle ta hand om alla sårade och skadade människooffer från kriget. Socialvården måste snabbt byggas upp för att lindra den värsta nöden. Det finska folket klarade av detta och samtidigt byggde vi upp en modern och mångsidig folkbildningskultur. Finland utvecklades till en modern välfärdsstat. Det moderna Finland byggdes i en anda av ödmjukhet. Denna andliga kamp förenat med hårt fysiskt arbete gav grunden för vårt folks hälsa och livskraft. Allt detta, vår vision, har uttryckts i många fosterländska hymner och sånger. Och jag vill här inleda med att citera ur hymn ur Finlandia. O Finland, se din morgonljusning randas och natten skingras hotfull, mörk och lång. Hör lärkans röst med rymdens susning blandas. Snart rymden fylles med jubelsång. Se natten flyr och fritt du åter andas. Din morgon ljusnar, o fosterland. Men någonting har hänt sedan denna hymn skrevs. Människor i vårt land mår inte bra idag. Vi står inför allvarliga hälsoproblem. Och vårt en gång så högklassiga hälso- och sjukvårdssystem håller på att falla sönder.
Människor lider idag mer än någonsin. En studie som gjorts vid institutionen för vårdvetenskap vid Åbo Akademi visar att cirka 20% av ungdomarna i regionen, i denna region, uppger att de lider. De har svåra missbrukarproblem, lider av störningar i människorelationer, situationen i hem och i skola. Många unga män orkar idag inte leva och Finland toppar självmordsstatistiken världen över. Många äldre människor lider av ensamhet, hopplöshet och förtvivlan. Våra studier visar också att de flesta människor som kommer i beröring med vårt vårdsystem upplever att deras värdighet som människa kränks. Jag kunde fortsätta uppräkningen, men jag tror att dessa exempel talar sitt tydliga språk. Någonting måste göras. Världshälsoorganisationen har en vision om hälsa för alla år 2000. Denna vision gäller alla människor, ung som gammal, rika och fattiga, människor från olika kulturer, friska och sjuka, utsatta och utelämnade. Det är mot denna bakgrund jag ikväll vill stanna upp och reflektera kring hälsa som helhet och helighet. Jag tror att det är genom att återskapa någonting av den kultur och den anda i vilken vi en gång byggde upp vårt land och vårt folks hälsa som vi idag kan återfinna någonting av människans egen inre kraftkälla. Den naturliga hälsan. Vi måste på nytt ställa oss frågorna. Vad är människan? Vad är hälsa? Det är utifrån svar på dessa frågor som vi skapar vår verklighet. Berdjajev, en rysk religionsfilosof, menar att människan har blivit allt mera ahistorisk. Vi har övergått från kultur till civilisation. I civilisationen finns det inte rum för andliga värden. Tekniken triumferar över anden. I civilisationen är människorna medvetet inriktade på medlen för livet istället för livet självt. Det är genom reflektion och ett historiskt inseende som vi kan skapa en annorlunda vilja till liv och därmed hälsa. I mitt eget sökande efter hälsans och vårdandets ursprungliga idé har jag ofta stannat upp inför Vincent Armans ord: vi förhindrar människan att dö, men vi hjälper henne inte att leva. Att hjälpa människor att leva är i djupaste mening att hjälpa varandra till hälsa och att uthärda det lidande som är förenat med allt liv. Frågan vad är hälsa hör till de evighetsfrågorna som människan under alla tider kommer att ställa. Varje tidsålder måste söka sina egna svar. Det är våra svar som avgör hur vi förhåller oss till vår egen hälsa, till liv, till död, till lidande. Djupast ligger svaret på frågan vad är då en människa? I de gamla vedaböckerna talas det om att det ursprungligen inte fanns någon sjukdom i världen, men att människan ursprungligen övergivit sin renhet och därigenom dragit plågor över sig. Brahma gav då medlidande nya vedaböcker till människor. I dem omtalas hur sjukdomar ska behandlas och förebyggas. I Bibeln kan vi finna många beskrivningar av vad hälsa är och hur vi ska leva för att bevara vår hälsa. I det antika Grekland fanns det ett hälsoideal som uttrycktes som paideia, vilket innebär en kombination av måttlighet och mångsidighet. Det gäller för varje människa att hitta den rätta mitten, den gyllene medelvägen i sitt eget liv. Att motionera lagom, att äta lagom, att sova lagom. Hippokrates, läkekonstens faders råd till människorna var
att man ska alltid äta mindre än man orkar, men man ska alltid arbeta så mycket man orkar. Och det här är väl någonting som jag tror att kunde vara viktigt för oss att påminna oss idag, då vi vet att människans vikt ökar dramatiskt, alltså i varje fall den första delen, att man alltid ska äta mindre än man orkar. Det här är några beskrivningar av hur man under gångna tider uppfattat hälsa. Gemensamt för alla dessa är att de grundar sig på en helhetssyn på människan. Hälsa var någonting som innefattar hela människan, till kropp, själ och ande. Det var först i och med den moderna vetenskapen som den reduktionistiska och tekniska synen på hälsa tog överhand. Och hälsan uppfattades som en objektiv fysisk företeelse. Idag kan vi igen se ett sökande efter ett vidare och mer ursprungligt hälsobegrepp. För mig framstår hälsa som helhet eller enhet och helighet. Begreppet hälsa härstammar från fornsvenskans hel, och det betyder också heil, helig eller frälsning. Hälsa innebär således att man upplever sig som hel och att man upplever någonting av livets djupaste mysterium. Det innebär också att man känner en vördnad för livet. Men för att vi ska kunna uppleva denna helighet förutsätts det att vi har kontakt med vår innersta kärna, vår andlighet och vår religiositet. Upplevelsen av denna helighet är någonting av en grundupplevelse hos människan och en viktig kraftkälla. Helighet och människans värdighet hör samman. Människan är potentiellt helig eftersom hon är skapt till Guds avbild. Och människans absoluta värdighet finns i skapelsetanken. En människas absoluta värdighet innebär att hon innehar det av Gud givna ämbete att tjäna. Och det är intressant, då man gör en analys av begreppet värdighet, så är det starkt synonymt just till begreppet ämbete. Varje människas absoluta värdighet innebär att vi alla innehar det av Gud givna ämbete att vara människor, att vara medmänniskor och tjäna en annan. Människans absoluta värdighet och därmed hennes mest grundläggande kraft till hälsa och liv ligger i hennes egen möjlighet att uppleva denna värdighet. Under alla omständigheter och under alla skeden av livet är det av avgörande betydelse att varje enskild människa skulle kunna uppleva att de är värdefull och har ett värde åtminstone för en annan människa. Och att också kunna uppleva möjligheten att finnas till för någon, att kunna tjäna någon. Här tror jag vi står inför stora utmaningar idag, speciellt då det gäller äldrevården. Hälsa kan uppfattas som någonting som vi har eller som vi förhåller oss till, så som vi beter oss. Vi kan uppfatta det som ett varande, eller vi kan uppfatta det som ett vardande. Och det här är också någonting som kan avspegla sig på det sätt vi bygger upp våra kulturer och vår hälsokultur. Och det var intressant att höra här i inledningen om det arbete som ni gör här i kommunen och den tobakskampanj som pågår och avvänjningskampanj. Och det här kan vi egentligen se ur det som vi säger hälsans tre menings- och motivnivåer. För man har frågat sig att vad är det som gör att människan är intresserad att egentligen bevara och upprätthålla sin hälsa. Att är det så att först då människan mist sin hälsa så blir hon intresserad av att upprätthålla den. Att det är först genom sjukdom och lidande som vi värdesätter hälsa. Och mycket tyder på att det förhåller sig på det sättet. Mycket av den hälsofostran som vi ger idag i våra skolor i vårt land stannar vid en yttre nivå. Någonting som tar fasta på beteende eller någonting som vi har.
Förblir hälsan på den här nivån så orkar människan kanske inte i längden känna en mening i att upprätthålla sin hälsa. Utan det är nödvändigt att vi också kan finna någonting av en inre harmoni, en glädje i vår hälsa. Och det är någonting av det som man kallar hälsans existentiella eller varande nivå. Där vi upplever att vi också har en inre frid, en glädje i att till exempel låta bli att röka, vara ut och motionera. Så det är en viss skillnad att motionera och låta bli att röka om det är tvång, ett yttre beteende. Men det kan också bli en inre tillfredsställelse, en harmoni. Och ännu i djupare mening har vi hälsan som ett vardande, en tillblivelse. Människan blir ständigt till ända fram till dödsögonblicket. Och som vi vet så kan den inre människan förnyas dag efter dag trots att den yttre människan bryts ner. En människa som har kommit in i ett vardande, en tillblivelse, har mött sitt eget lidande, sitt innersta väsen. Hon är medveten om kampen mellan det goda och det onda, mellan det som bygger upp liv och som bryter ner. I det här mötet mellan liv och död, mellan hälsa och lidande, så sker människans vardande och fördjupande som hel människa. Och framförallt som medmänniska i förhållande till andra människor. Ur det här perspektivet så blir det en speciell mening att låta bli att röka, att motionera. Så det är en helt annan känsla om vi åker ut på länk i en vardande eller om det är tvång. Tyvärr visar många av de studier som har gjorts bland våra ungdomar idag att de upplever hälsofostran som ett yttre tvång, endast en beteendeförändring. Och här är det en stor utmaning för forskning och utveckling av hälsovården att finna djupare och mer djupliggande hälsomönster och motiv för människor att bevara sin hälsa. Det är någonting av den gamla grekiska dygdtanken som jag tror att vi borde införa, där det finns en mening i det egna livet att finna ett hälsomönster. Hälsa är förenligt med lidande. Lidande är en del av livet och lidandets motpol är lusten, glädjen. I allt lidande finns det lust och glädje, men i all hälsa finns det också ett lidande. Vi kan inte nå en djupare hälsa om vi inte också förstår och har vågat möta vårt lidande. Så vi kan säga att hälsa är förenligt med uthärdligt lidande. Så egentligen den hälsodefinition som jag utgår ifrån så är att hälsa är uthärdligt lidande. Så jag vet inte hur ni är beredda att omfatta det. Så man är hälsa då man uthärdar lidande. Men det finns stunder då människan inte uthärdar sitt lidande och då behöver hon hjälp och stöd av andra människor. För en människa som står inför ett outhärdligt lidande så måste fly det lidande och många gånger flyr den människan in i en symbolisk tysthet som småningom leder till en symbolisk död av den själsliga och andliga människan. Hälsan är inte detsamma som sjukdom och varje människa har hälsa trots att hon också har en sjukdom. Det är ofta så då vi kommer inför sjukdom och svåra lidande så glömmer vi den hälsa som finns. Egentligen borde det vara så att det från första stund på akutpolikliniker och första hjälpstationer så borde ett intensivt arbete börja för att uppbygga människans hälsa samtidigt som vi behandlar och botar sjukdomen. Och för att förstå det här och att kunna fördjupa det så har vi idag infört och man talar om något som kallas för den kliniska hälsan. Den hälsan som finns vid bädden i kliniken. Det är genom den hälsa som finns kvar hos varje människa som vi kan bygga upp och stödja och bidra till ett snabbare tillfriskande för människan. Och också bidra till att en människa i svår sjukdom kan uppleva någonting av helighet, harmoni och glädje mitt i kanske svår smärta och svåra lidanden. Den mest naturliga och ursprungliga hälsan
går tillbaka till närande och renande. Till en, den människan behöver näring, hon behöver rening. I alla gamla kulturer, och hoppeligen också i alla kulturer idag, så finns det mönster och traditioner där vi, på vilket sätt vi kan nära och rena människan till kropp, själ och ande. Och det här är ju egentligen någonting självklart och enkelt, som vi går till oss själva och föreställer oss att vi varje dag, varje morgon för vi stiger upp ur sängen, så har vi en näring till kroppen. Kanske vi gör vissa övningar, gymnastiserar, men vi har också näring till själ och ande. Vi kanske lyssnar på morgonandakten, eller vi kanske lyssnar på stilla musik. Vi kanske har en stund av inre meditation för att samla oss inför dagen. Vi kanske stillar oss i en bön. Allt det här är en naturlig näring som människan dagligen behöver. Också en naturlig rening av kropp, själ och ande. En rening av de slaggprodukter som samlas i människan. En rening av det onda, de tankar och det som stör vår inre harmoni och vår förmåga till att vara medmänniska och förena och förmedla kärlek. Varje människa är egentligen rädd för att leva, och hon är rädd för att dö. Viktor Frankl säger att vi är utsatta för någonting som han kallar det dubbla lidande. Vi är rädda för att leva, därför vi ibland är rädda för vår glädje, för våra passioner. Vi är rädda att leva ut livet. Samtidigt är vi rädda för att dö. Vi omskär livslusten och vi är skräckfyllda inför döden. Och det här innebär att vi som människor får en mindre livsradie. Vi får mindre möjligheter att förverkliga vår egen potential. Vi får också mindre möjligheter att vara delaktiga i förhållande till andra människor, hjälpa och stödja dem. Det här är någonting som vi är medvetna om idag, som man i allt större grad tar fasta på då vi är i en öppnare kultur, i en öppnare diskussion, talar om döden, talar om lidande, men talar också kanske allt för lite om glädje, om lusten. Många gånger kan det vara svårare för människor att verkligen dela glädje med en annan människa än att dela smärta och sorg. Den mest grundläggande källan till den naturliga hälsan är tron, hoppet och kärlekens kraft. Tron och hoppet är grundläggande styrkor, som Erik Holmberg Eriksson säger, genom människans olika skeden. Tron och hoppet utgör under barndomen någonting av grund för sökande i livets olika snår och på livets olika vägar. Under ålderdomen är tron och hoppet någonting av visdomen hos den äldre människan. Kärleken är den kraft med vilken vi möter oss själva och med vilken vi möter medmänniskan. Jag tror att ingen av oss kan förneka behovet av kärlekens kraft som en grundläggande källa och livskraft i alla kulturer. Jag har också under en tid varit vikarierande hälsosyster, Gunnickar här i kommunen. Det var en kort sommar då jag gick i hälsosysterutbildning, och då var det ännu polioepidemi, så det var aktuellt att ge boosterdoser åt barn och unga. Och jag har nu tänkt, då jag har funderat över det här med hälsa som helhet, tro, hopp och kärlek, så jag tänkte att så fint det skulle vara om vi kunde ge ett vaccin av tro, hopp och kärlek som boosterdos åt alla människor. Att man årligen skulle kunna få det här som stöd och hjälp för sin egen inre växt. Det är inte så enkelt att vi kan ta tro, hopp och kärlek och dra upp det i en spruta och sticka det under huden eller i en muskel. Men vi kan ge det till varandra genom det sätt som vi förhåller oss till varandra. Vi kan ge det genom att vara öppna och ärliga medmänniskor, genom att se den andra. Kierkegaard använder här ordet inbjudan och säger att egentligen är det sätt på vilket vi inbjuder varandra till gemenskapen som i djupaste mening är uttryck för vår kärlek.
Vi ska inbjuda varandra, ha en inbjudande kultur, ett inbjudande samhälle där vi är öppna för alla oberoende av ras, kultur, religion eller politisk åsikt. Det är denna inbjudan och där vi tänker oss att vi inbjuder våra medmänniskor som våra hedersgäster. Det är där som kärleken egentligen ger grund för en helhets- och en helhetskultur. Begreppet kultur betyder egentligen att vårda och odla. Vill vi bygga upp en kultur så måste vi ställa oss frågan, vad är det som vi vårdar? Vad är det vi odlar? Och vad är det som vi vill vårda? Och det är säkert de frågor som ni många gånger har ställt er här, att vad är det av tradition, av kulturrikedom? Genom att människor tillsammans känner en vördnad, en helighet inför traditioner, inför det gångna, så ger det också kraft att växa samman i nuet. Det ger också en kraft att bygga någonting för morgondagen. Kultur och hälsa hör samman. Genom att skapa en hälsosam, en helhetskultur kan vi också befrämja människors hälsa och deras väg till en helhet och ett heligare liv. Men vi frågar oss idag, är det någonting som har gått på snett? Är det någonting som vi har glömt av vår ursprungliga bestämmelse i dagens värld? Och som jag inledningsvis sa så är det mycket som tyder på att dagens människa står väldigt främmande och sökande inför sin egen livssituation. Vår ursprungliga identitet är hotad. Är det så att allt det som nu håller på att ske är för mäktigt för människan? Gränser suddas ut, nya möjligheter skapas. Människan känner att hon måste hänga med och på något sätt förändra och förnya sig. Ibland blir själva livet ett krav. Och ett krav som kommer från yttre omständigheter. Människan måste allt mer anpassa sig till olika situationer. Och vi kommer många gånger allt längre och längre bort från den inre och ursprungliga människan. Jag vill i varje fall tro på möjligheterna och de godas möjlighet. Vi vet att i varje lidande så finns det trots allt stunder av glädje. Och det finns en känsla av frid som ger människan kraft att leva. Jag tror att det är viktigt att vi lär oss fånga helhetens ögonblick. Jag tror att det är viktigt att vi alla lär och vågar räkna de lyckliga stunderna blott. Jag tror att det är någonting av en nödvändighet för att vi ska stå emot all den yttre nedbrytning, allt det till synes onödiga lidande som idag finns i vår värld. Hälsans djupaste källa finns hos varje enskild människa, hos oss själva. Vi kan inte söka glädje och lycka utanför oss själva. Och då vi har funnit den, då kan vi dela med oss. Om vi alla delar med oss någonting av vår egen glädje och vår egen lycka, så sätter vi igång en liten turbulens som kan sprida sig och kanske bli till ett stormigt hav som bryter ner murar av rädslor, fördomar, kärlekslöshet. Det är min förhoppning att ni här i Larsum ska ha det gott att vara och att ni tillsammans ska fostra och odla en kärlekens och hälsans kultur. Och jag vill sluta med ett känt citat och en vers ur vårt land. Ett känt latinskt citat heter Ubi patria ibi bene. Där man har sitt fosterland, där är det gott. Man kan också svänga på det och säga Ubi bene ibi patria. Där man har det gott, där är fosterlandet. Och det är den nionde versen i vårt land som för mig andas någonting av kultur och det är den känsla som man alltid har inför vår självständighetsdag, inför den egna kulturen, inför de egna rötterna, inför det egna landet. Och fördes vi att bo i glans bland guldmoln i det blå.
och blev vårt liv en stjärnedans, där tår ej göts, där suck ej fanns, till detta arma land ändå vår längtan skulle stå. Vi säger ett mycket varmt tack för det fina, djupa och tänkvärda föredraget som vi har fått lyssna till. Och som ett litet konkret minne från det här tillfället så vill jag överräcka till dig en liten bok som vi gav ut här i kommunen till kommunens 125-årsjubileum, Larsmo, en skänk ifrån havet. Det kan vara ett litet minne och en påminnelse om oss här.